Oskar Hallberg är Sveriges bästa författare. Men det spelar kanske ingen roll. Jag skulle vilja ha en ny bok i min hand just nu. Jag skulle vilja titta i min bagage. Oskar Hallbergs nya bok. Den var jättebra. En ny bok. Heter Bagage. Den var bra. Jag har köpt Bagage. En ny bok. Det funkar i Stockholms innerstad och det funkar i skogen. Det räcker nu.